Detta är bara några exempel på verkligheten. Därför kräver vi frige alla flyktingar på förvaren. Senast igår läste jag något som fick mig att slå näven i bordet. Jag läste att Migrationsverket nu beslutat att utvisa två barn, 5 och 9 år gamla, utan sin mamma. Barnen och deras mamma kom till Sverige år 2006, då mamman blev psykiskt sjuk. Deras pappa är död och därför blev de omhändertagna. Nu håller sig mamman gömd. Men barnen ska ändå avvisas till Makedonien utan att kunna något annat språk än svenska. Det borde vilken normalbegåvad människa som helst förstå att det finns en bättre lösning att hitta åt de här barnen. Att det beslutat att slänga iväg ansvaret för barnens psykiska hälsa på det här sättet bevisar vilken omänsklig flyktingpolitik som förs för i Sverige idag. Om att för de liberala politikerna som styr länderna i västvärlden är demokrati eller diktatur, frihet eller förtryck, terror eller antiterror inte en fråga om politiska principer. Ett land kan lika gärna vara en blodig diktatur som en liberal demokrati. Lika gärna en radikal islamistisk förtryckarstyre som en sekulärt parlamentaristisk. Det viktigare är att det passar deras strategiska intressen. Jag skulle också kunna prata länge om hur vårt välstånd är byggt på övergrepp och exploatering. Hur migration hör ihop med frågor som ekonomisk globalisering, miljöförstöring och västvärldens vapenexport till krigshärdar. Och om den statliga och överstatliga rasism som ligger till grund för den människofientliga flyktingpolitiken som gör det okej att skicka tillbaka människor som flytt från områden i Irak och Afghanistan som av FNs flyktingorgan UNHCR anses vara så farliga att ingen behöver flyktingars riksorganisation utan gräns välkomnar er alla till vår demonstration. Vår lands omfattande protestaktion har fått ett brett stöd i minst 10 andra städer. Den har redan blivit stort nog att lyckas uppmärksamma en brutal verklighet alldeles i närheten av oss, asylpolitiken. I vårt samhälle, den som bryr sig om människans grundläggande värde, den som värnar barnen och kvinnornas och utsatta människornas rättigheter, alla de som har en samhällig ansvarskänsla har ingen val än att ansluta sig till vår parad med kraven för asylrätten. Här i torget skulle vi ha samlat flera tals gånger större deltagare. Under bara några år har Sverige hunnit samla på sig tiotals internationella protester och kritik för grova avvikelse från mest grundläggande mänskliga rättigheter. Sverige är sedan länge stämplat som flyktingfientliga land. Sedan åratal tillbaka i självverket asylsökningen har kriminaliserats, asylsökande målas som en lögnare, behandlas som brottslingar. Miljontals människor tvingas på flykt från hus och hem. Förenta Nationernas flyktingkommissariat UNHCR uppger att idag finns det 3,560,5375 människor som flytt Irak. Den absoluta majoriteten sedan kriget började för 8 år sedan. Samtidigt fortsätter dödandet i Irak. På inget sätt är kriget och ockupationen över, trots att USA och västmakterna vill göra sken av det. Dagligen blir människor förföljda i Irak och man tvingas fly. Vi som samlas här idag...